que escriu a Sanchez, sem nekkur er vengar fersvallokkur tattin efnar pappabæsjum er abbumun tvinningur við deir fersvallokkur það var lítið og svo það var en 15 år gammal þá missi en kamerat við tósa hvert svo er það ekki undir kvöld om sangen som det heter Fashion Drop. Han som konstnär under Jero först så brukar han nog så ofta den som man kallar för chockeffekten. Och för att jag gav så var det allvarligt att jag som valde något större mål och att jag aldrig hörst det i åren gjorde samma sätt Fashion Drop. Jag minns att jag prickar sig inte till tankarna om när Fashion Drop lukar när kan man kanske göra sig Passion är inte något som är slått rakt. Genren är han är ett sadistiskt, egoistiskt spel. Tack alla för det där hjärtat. Och det där svarska kvitt. Så Everton och Sanchez är en typ som vi tar av. Definiera. En som är... Jag vet inte, jag har fått allt för det. Alltså han... Jag ska stereotypa ner en brian typ av macho för att det ska slå allt för mig som bil. Managern vid Lindene färger macho med den årsäkna och tydligt att dra. Så han hade för mig är det övrigt här att en festival och jag är bara en festival och det är det som man undrar ofta har vinklat in till. Och medan att, för exempel, hvis du har avskar och sätter en bil så vet du att du gör så skraft. Det är sensen av den sensen. Det är spårningen. Här går gränsen för det. Här man har egentligen ofta vet att konsekvenser är ju handlingar, det som man gör. Så det är inte bara den vimmare dagen. Det här var idén. Sankar var ju fungerat till förra år. Det är sant att det är landet. Och att det här var ju om så är det omfatt och det här är ju representerat i färslandboken och statistiken för det och snäckligt att hålla ut på färslan. Så det här tror jag över. Det är unga som skulle bygga landet. Påskaren med Sainsson, han är att man ska passa på sjåan och passa på underhört. Jag hoppar den rätt. Folk visar sig bara spekt fyra färslen och fyra färslen och fyra kvar kött och blanda ljusräcka och sånt och sjuk för att bli så jag vet inte, kanske det är där som du är uppfull jag ska köra cool att jag vet inte, färsla